Vi, i alla fall, om vi håller oss till, börjar med Arthur Lundqvist då, som är representerad med den här boken Olycktänkaren. Och som jag nämnde innan så var det honom, du skrev ett av dina första verk, du skrev en litterär... Det var en biografisk essä för ett stort lexikon över berömda skåningar. Berömda skåningar, okej. Okay. Så var det. Hur blev ni bekanta, hur blev ni vänner? Jag vet att ni var vänner under många år. Vi var goda vänner, ja. Och inte bara med Arthur utan också med Maria Wine, som var en väldigt fin poet. Jag träffade dem därför att jag gjorde samma sak som alla andra spanska författare gjorde på den spansk skrivande författare gjorde på den tiden, och det att man skickade då sina böcker till Arthur Lundqvist för bedömning. Och han skrev ett väldigt roligt brev, och jag träffade honom. Detta var på hösten 78 någonting, och sen dess så var vi väldigt goda vänner. Sen blev Arthur väldigt sjuk 81, men vi förblev vänner till det han dog. Men jag tänkte bara säga till dig själv, det första jag skrev på svenska var inte den sen, utan innan hade jag medarbetat i en tidning som tyvärr inte längre finns, som hette Arbetet på den tiden. Så jag medarbetade på Arbetets kultursida med väldigt många artiklar, vilket var egentligen min egentliga författarskola, om man säger så, att om man tänker på hur jag utvecklades på svenska som författare. Lite mer om Arthur Lundqvist. Han var ju en ledargestalt både bland arbetarförfattarna här i Sverige, men också bland senare i akademin. Och man brukar skriva om Arthur Lundqvists författarskap, svensk modernism. Har du påverkats själv av Arthur Lundqvist, medvetet eller omedvetet, i ditt eget författarskap? Jag har påverkat väldigt mycket av Arthur Lundqvist, både mänskligt och yrkesmässigt. Jag tyckte att han var en stor ande, som Birgitta Trotzig någon gång skrev, en riktigt stor ande, och det var svårt att inte påverkas av hans energi och hans tro på det skrivna ordets makt och nödvändighet. Han brukar säga så här, att om språket utarmas, då utarmas också människan. Och det tror jag också på. Och det kanske är det som ligger bakom att jag har, som du beskrev tidigare, en viss internationell närvaro, att jag publiceras i olika länder. Jag tror att Arthur har påverkat mig på det sättet att jag har envetet och kraftfullt bestämt mig för att skriva böcker. Alltså verkligen kämpa för att uttrycka det som jag bär inom mig och det som jag tror är människans väsen. Alltså det är ett försök. Man skriver inte det för att man vet. Man skriver om saker som man bara anar. Om någonting som fortfarande är dunkelt inom en själv. Och det är det jag har försökt att göra. Jag tänkte återkomma och fråga dig på slutet varför du har blivit författare. Du är inne på det nu, men vi fortsätter med Arthur Lundqvist, och han var ju också en orädd och radikal samhällsdebattör. Och du berättar i din bok bland annat att han då under många år var bevakad av Säpo, säkerhetspolisen. Var Arthur Lundqvist alltså politiskt aktiv på det sättet, eller det var någon slags allmän makartism som hade spritt sig? Kan man säga någonting om det? Ja, alltså, att han var politiskt vänsterorienterad, Arthur Lundqvist, men det är ju inte förbjudet, så att säga. Det var inte det heller. Det var ju en mörk tid för Sverige. Vi pratade om kalla kriget. Vi pratade om kalla kriget, och det var inte Säpo först, utan det var statspolisen på den tiden, som sen då blev till då Säpo. Men Arthur och Maria blev övervakade och registrerade som potentiella landsförrädare och säkerhetsrisker för landet, vilket låter väldigt löjligt idag. Från 1939 fram till 70-talet, och det är en märklig sak. Och det visste Arthur. Han skrev en aforism, en aforlyrism, så kallar han dem, som låter så här: säg något landsförrädiskt så att inte hemliga polisen lyssnar förgäves. Och det är lite cyniskt, lite ironiskt, men det visar att han kände på sig att det var något fel. Och
Du frågar om han var politiskt aktiv. Det var han inte. Därför att Artur tillhörde aldrig någon politisk sammanslutning, inget parti. Inte ens Socialdemokraterna som han då sympatiserade med. Ingenting. Han tillhörde inget parti. Men han var, som du säger, väldigt mycket till vänster. Han reste ofta till östländerna. Och han spelade en stor roll i Sverige under den så kallade debatten om tredje ståndpunkten. Ja, jag skulle komma till det. Jag skulle fråga och be dig också utveckla vad det betyder. Jag läste det. Jag vet att han var ju, Arthur Lundqvist var ju då i offentlig debatt mycket med Herbert Tingsten. Vad är den tredje ståndpunkten? Vad är det för någonting? Det var en grupp svenska författare som vägrade att rätta sig i ledet. Man krävde att man skulle vara för Sovjetunionen eller emot. Och att man medvetet skulle arbeta emot den kommunistiska diktaturen. Arthur och Karl Wenberg och många andra författare, några andra författare, vägrade att tänka så. Utan de ville nyansera den bilden. Och de sa främst Arthur, han var den mest artikulerade av alla andra. Och därför blev han också den farligaste inför säkerhetspolisens ögon. Han tyckte att när man pratar om diktatur så måste man också prata om de diktaturerna som hade tillkommit på grund av att USA ville ha det så. Man pratar om den kommunistiska diktaturen i Sovjet, men menade Arthur, man måste också prata om fascismen till exempel i Europa. Det fanns fascism i Portugal, det fanns fascism i Grekland fortfarande på 60-70-talet och det fanns fascism i Spanien. Och dessutom det fanns höger blodiga diktaturer i Latinamerika. Så Arthur komplicerade den här bilden väldigt mycket. Medan till exempel Eyvind Johnson, Harry Martinson, som också hade varit hans vänner, de ansåg att han var halvkommunist. Det var det som Tingsten brukar säga om Arthur. Halvkommunist. Och på äldre dagar så blev Arthur väldigt arg när han kom ihåg det. Det var att han sa, vad betyder det egentligen? Antingen är man det eller så är man inte det. Men han ville gärna få mig att framstå som halvkommunist. Han blev jättearg. Den 2006 kom väl den ut, Oliktänkaren. Ja. Och det är alltså, vi säger 30 år. Hade du problem? Jag vet att du fick ut ett stort material från Säkerhetspolisens register. Alltså det är 30 år efter. Ja, du jobbar ju med den klart några år innan. Men hur stötte du på någon patrull där? Eller var de... Faktiskt inte. De var jätteförekommande och jättegenerösa tycker jag. När det gäller Arthur och Maria så kunde man se och läsa deras mappar som var synnerligen tjocka. Därför att de inte hade några anhöriga. Alltså det fanns inga människor som kunde drabbas av det de gjorde eller inte gjorde. Så det var mycket lättare. De var ju ensamma i hela världen. Det var bara Arthur och Maria. Maria och Arthur. De hade inga barn, ingenting. Så det var därför det gick. Men Säkerhetspolisen gav mig inte hela materialet. Utan det gallrades ordentligt. Varför? För att man måste få bort det som de kallar, om jag inte minns fel, tillförlitliga källor. Alltså tjallare helt enkelt. Mm-hmm. Som berättade om Arthur och Maria. Och deras namn förblir hemliga då. Förborgade. Ja.